Hej, Johanna Berg heter jag. Gunilla har bett mig att berätta lite om DigiSam som jag jobbar på. Det är ett ganska nytt sekretariat som egentligen heter Nationellt sekretariat för digitalisering, digitalt bevarande och digitalt tillgängliggörande av kulturarvet. Men vi tycker det är lite långt, så vi kallar oss för DigiSam. Den här verksamheten är placerad på Riksarkivet och vi har i uppdrag att stödja kulturarvssektorn i Sverige väldigt brett med alla frågor som rör det här stora området, som är också i väldigt dynamisk utveckling hela tiden. Man kan bli otålig ibland. Det finns de som tycker att institutionerna är långsamma, men utvecklingen inom tekniken i sig utanför institutionerna är väldigt snabb och väldigt drivande. Så att en sak som vi försöker göra är att hålla ihop då den här väldigt snabba utvecklingen utanför med de här inte jättesnabba institutionerna på insidan. Och jag var glad att komma efter Michael. Det var en jättespännande dragning. Jag har lite annorlunda ingång då, som så här statstjänsteman i Sverige. Jag är ombedd att prata om öppet kulturarv. Gunilla sa, det öppna kulturarvet i inledningen. Jag tänkte på det som att öppna kulturarvet. Det är någonting som vi gör, det är ett verb här. Vi behöver göra grejer för att det ska bli öppet. Och så pratade jag med någon häromdagen och sa, jag vet inte riktigt hur jag ska kunna prata om det i 10 minuter. För det är ju fort sagt, liksom. Det ska vara öppet. Med öppet menar vi öppet, brukar vi säga. Men försöka tänja ut det lite mer. Varför ska det vara öppet, sa hon då. Och det har, Michael har givit bra svar på det. Vi måste förhålla oss till de här nya naturlagarna. Och man kan tycka olika saker om dem. Men naturlagar är liksom ingenting att förhandla med, utan de gäller. Man kan också lyssna på kulturministern som talade där för bara ett par timmar sedan och som lyfte kulturarvet som den allra första frågan och digitaliseringen av kulturarvet som en oerhört viktig uppgift för institutionerna under hennes domän då. Så man kan göra det bara för att folk säger att man ska. Men man kan ju också göra det därför att institutionerna är satta att förvalta allt det här kulturarvet åt medborgarna. Det är faktiskt medborgarnas kulturarv. Vi som jobbar i sektorn sköter bara om kulturarvet åt medborgarna, så det är konstigt att inte de ska ha tillgång till det då. Man kan också säga att alla de här grejerna som vi har samlat och tagit hand om och dokumenterat och vårdat och fotograferat i 100 år och mer är ju jättespännande och kul och intressanta saker, och eftersom de flesta som jobbar i sektorn drivs av det engagemanget så är det väl självklart att vi vill dela det med andra. Och att de också ska få uppleva det här som är kul och spännande. Sen finns det mer liksom samhällsekonomiska argument för varför vi ska göra materialet öppet. Och det antar jag att Magnus kommer att säga någonting om senare. Genom att göra datat öppet tillgängligt så kan det komma till bättre nytta för forskningen, som Michael var inne på. Det kan komma till nytta för näringsutveckling och turism och nya och kreativa näringar, och det kan komma till bättre nytta även i skola och utbildning på lägre stadier än forskningsnivå. Gamla data som har blivit bortglömda och ointressanta kan bli spännande igen, bara de får komma ut. Miljödata till exempel. Ett projekt som liknar de som Michael visade handlar om gammalt väder, old weather, samlar material om väder som det dokumenteras i loggböcker från 10-talet. Och då kan man se om de här extremvädren som vi ser nu och nya vindar verkligen är nya eller om de är normala variationer, precis som det var på 10-talet. Så att data som är insamlat av en anledning kan komma till nytta av helt andra anledningar om vi bara låter det bli synligt. Sen har vi ju EU som också tycker att datat ska vara öppet, och vi har PSI-direktivet som binder oss vid att göra offentligt producerad data öppen och tillgänglig för alla.
Så det finns egentligen inte så många fler frågor att ställa annat än varför skulle vi inte göra materialet tillgängligt. Och när man har bestämt sig då för att man vill att det ska vara öppet och fritt, så kan man säga att en fråga som ofta kommer upp när vi talar om det här är upphovsrättslagen. Och Michael sa så riktigt att det är komplicerat när det är komplicerat. Men när det är enkelt kan det vara väldigt enkelt. Och vi brukar framhålla att man ska börja med det enkla då. Om det finns grejer som är jättetrassliga, lägg dem åt sidan och börja i andra änden. Och det man ska tänka på då är att massor med material som finns på institutionerna saknar upphovsrättsligt skydd därför att det är gammalt. Eller därför att det aldrig har varit av sån karaktär att det når verkshöjd som ger upphovsrättsligt skydd. Och det materialet kan man göra vad man vill med. Det är i den här gemensamma allmänningen som är det som vi bygger vår kultur av. Det är fritt. Man kan visa det, man kan bygga om det och man kan klippa isär och man kan nyttja det i nya sammanhang och göra kul saker eller knasiga saker eller lägga det till grund för ny forskning. Och som är viktigt för institutionerna då är att man inte lägger copyright-restriktioner på material som redan är fritt. Material som är i public domain, säger man, ska stanna i public domain och inte copyrightas bara för att man digitaliserar det eller för att man publicerar ett nytt sammanhang. Om man äger upphovsrätten till materialet som institution, om man till exempel har haft personal som har dokumentationsfotograferat eller skrivit rapporter inom ramen för sin tjänst och sådär, så kan man hantera det hur som helst. Den som äger copyrighten kan hantera det hur som helst, med undantag för en sak som jag ska återkomma till. Om man har material som någon annan äger upphovsrätten till, så kan man avtala med den som äger upphovsrätten så att man kan nyttja det i linje med institutionens verksamhet och förväntningar. Det undantaget som alltid gäller är att om man vet vem som är upphovsmannen måste man ange upphovsmannen. Men det gäller i och för sig liksom oavsett om det är under copyright eller inte. Vi förordar Creative Commons-licenser som ett bra sätt att göra tydligt för medborgare, alla slags användare, hur materialet kan nyttjas. Och jag skulle vilja förorda också att man använder de enklaste Creative Commons-licenserna. Och att man försöker undvika i synnerhet non-commercial licensiering och no derivatives licensiering. Nu vet jag inte hur väl insatta ni är det här. Men om man, den här bilden till exempel, om man publicerar den och säger att den får man använda men man får inte använda den i kommersiella sammanhang, då måste man förbereda sig på att bevaka området så att inte någon kanske trycker den på någon t-shirt på någon festival i Provence och säljer den för 4 euro till ungdomar som är där för att, vad vet man, lajva eller gå på konserter eller någonting. Och om inte institutionen har resurser och intresse för att bevaka det, så är det kanske bättre att skippa hela idén om någon commercial. Och tänka att det är bra att bilden sprids, att det är bra att det är många som hittar den, att det är bra att folk ser den där på ett helt oväntat ställe och tänker, åh, häftigt, vilken cool bild, jag undrar var den här kommer ifrån. Och det är ett större värde än att kanske någon annan tjänar 200 kronor på att använda bilden. Det finns en annan märkning som heter no derivatives, så det betyder att man inte får ändra bilden. Det betyder att man inte kan beskära den här, man kan inte göra om färgen, man kan inte lägga in en annan figur här om man skulle vilja det. Man kan inte klippa ihop den här med en bild från plats, hur platsen ser ut idag, för då kränker man bilden. Och det kan finnas anledning att skydda material på det sättet ibland. Men oftast inte, skulle jag säga. Om man ska tänka på att det blir svårare att använda materialet i skolan till exempel, om barnen inte kan få jobba med
resurserna som vi har. Originalen finns ju alltid kvar hos oss. Det kommer ju alltid finnas en sida som man kan gå till hemma på Riksantikvarieämbetet eller en annan myndighet och se resurserna som de ser ut i originalform. Det här talar vi om hela tiden. Och lyckligtvis är det ganska många som jobbar på med att se till att material kommer ut och blir så här fritt och öppet användbart som vi tror att samhället behöver. Vi brukar säga att man ska börja med det enkla först, så hinner man nog ta hand om det svåra senare. Jag hörde en kille från Vinnova igår som talade om utvecklingen i öppen data mer generellt i Sverige. Och han menar att vi har fördröjt utvecklingsprocesserna med flera år genom att man har velat börja med de svåraste materialen. De största myndigheterna med mycket integritetskänsligt material som Skatteverket har fått gå först. Och det har fördröjt då hela tjänsteutvecklingen med flera år, menade han. Så om man istället hade satsat på mindre delar, mindre myndigheter, sådana som har inte känsliga data, till exempel kulturarvsmyndigheter då, så hade man kunnat utveckla modeller för tjänsteutveckling för, alltså med flera år tidigare än man idag har kunnat. Hur har jag slut? En minut? Ja, men då tror jag att jag avrundar där, och så vill jag gärna ha med en... Det är svårt att separat klarera alla bilder, för det tar så fruktansvärt lång tid. Om man är Riksantikvarieämbetet har kanske 2 miljoner bilder i sitt arkiv, och om man ska kontakta varje person som är upphovsman och be om lov att få nyttja varje bild vid varje enskilt tillfälle, så försökte jag räkna ut hur lång tid det tar, men det blev så många nollor så att jag fick ingen ordning på det faktiskt. Så istället skulle jag vilja citera Grace Hopper, flottiljamiral i amerikanska flottan och IT-specialist, som är mest känd för att hon har formulerat bug för problem i datasystem. Men hon borde vara lika känd för att hon har sagt att det är lättare att be om ursäkt än att be om tillstånd. Och ibland är det bättre att bara köra och sen säga förlåt ifall det blir fel. Vilket bra råd. Tack så mycket. En kort fråga. Du pratade om EU och så. Hur ligger vi till i Sverige om vi jämför med andra europeiska länder? Det är lite svårt att jämföra rakt över. Men när det gäller själva lagstiftningen så är den ganska likformig i alla länder. Man är bunden av internationella konventioner och sen har man gjort dem till giltig lagstiftning i de olika länderna. Så lagmässigt är det ungefär samma i Europa. USA har lite annorlunda regler, men här är det ungefär samma. Sen är det skillnad hur mycket kraft det finns i de aktivistgrupper som försöker driva på en förändring. Och sen är det nog skillnad på olika branscher, och där skulle jag väl drista mig att säga att kulturarvsbranschen kanske inte är den mest riskbenägna sektorn i samhället. Nej. Och det är likformigt över länderna. Ja. Du nämnde kulturministern som pratade för några timmar sedan och som just lyfte det här, precis som du sa, och också vad det gällde agendan inför nästa val, att det här som du mycket riktigt beskriver som ett verb då, att vi öppnar kulturarvet tillsammans. Är alla institutioner alltså lika benägna att vara med på den här resan egentligen? Svår fråga. Jag tror att det finns folk i alla institutioner som är mycket benägna att vara med på den här resan. Det finns en del som inte ser på det här på samma sätt som jag. Och det är väl en diskussion som man får fortsätta föra då. Så får man komma tillbaka hela tiden till de här olika argumentationslinjerna och till att naturlagarna gäller. Du, här på Almedalen, du går på massor med seminarier, precis som vi alla gör. Tycker du att medvetenheten om öppnandet är stor eller acceptabel? Alltså är människor i politiken, i kulturen, på institutionerna medvetna om att det här håller på att hända? För det håller på att förändra hela vår omvärld och våra uppdrag. Jag tror medvetenheten ser lite olika ut. Så om man går på program som är medieriktade, då ställs frågorna på ett sätt. Och om man går
i sådana liksom näringsutveckling, innovationsagenda för Sverige, var jag på någonting sånt. Så diskuterar de ju också de här frågorna, men de gör ju det i vårt perspektiv utifrån. Då. De vill ju komma åt våra data. Och när man får en diskussion inom kulturarvssektorn så förs den på ett lite annorlunda sätt. För vi har ju redan datat. Men vi vill i och för sig att utvecklarna ska komma in. Tack så mycket, Janne Berg. Tack. Tack.